all pratas om det. I hela kungariket. Åh, skynda dig nu. Han är snart här. Hertigen. Han har jagat hela natten. Jagat? Den där flickan som tappade sin sko på balen igår. De säger han är vansinnig, kär henne. I hertigen? Nej, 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 prinsen. Prinsen. Din klumpiga lilla gås. Tork upp det där. Hjälp mina döttrar att klä sig. Vem är det? Om han är... Ingen enda. Inte ens prinsen vet vem den där flickan är. Vi vet, det är hans skor, det är hans... Glasskon är deras enda bevis. Nu har hertigen fått befallning att prova skon på varje flicka i hela riket. Och hittar man henne som skon passar på, så ska hon på kungens befallning bli prinsens brud. Hans brud. Hans brud? Askungen, ta hit sina kläder. Nej, strås dig det. Laka genast så här. Och se om jag inte får något brud. Frid med. Nej, nej. Kom dina saker för sig. Vad är det med henne? Vakna, Dumbo. Vi måste ju klä oss. Klä? Ja, ja. Vi måste ju klä oss. Det passar sig inte att hertigen ser mig så här. Mamma, såg du vad hon gjorde? Ja, så låter vi henne smitta undan så här. Är du kvar inte?